Sådär, då var streamen live igen, äntligen, efter någon dags uppehåll sådär. Så sitter jag här igen och det är dags att fortsätta på bygget av Lego Döddsstjärnan nummer 10188 som ska bli då 3803 bitar, 41 cm hög, 42 cm bred och väga typ 6-7 kilo. Och det är dags att fortsätta med det som byggde på senast, nämligen då den plats i Döddsstjärnan där slutstriden är för episod 6 då, när Luke möter Darth och även har kejsaren mot sig. Och här har vi byggt då kejsarens tron som man kan rotera på lite fint. Och det är liksom trappen upp dit. Det här är förmodligen där Darth slänger ner kejsaren så småningom, och det finns även någon slags fallucka, kanske jag inte ska kalla det för, men jag tror att det här möjligtvis ska symbolisera att det finns någon scen där Luke står här uppe. Undrar om det inte är när Darth Vader gör sin saber throw och kastar sin ljussabel och så bara woho, faller Luke ner, typ woho, men ja, jag antar att det är därför det är så. Vi ska fortsätta med att bygga just här. Det ska bli mer detaljer som verkligen kommer att visa på att det här är sannoliken kejsarens tronrum och att det är här som just den striden utspelar sig, det är jag helt säker på, som sagt. Byggde även, om jag inte minns helt galet, lite grann här borta. Så här fick vi en massa datorpaneler och så fick vi inglasat, plus att det finns nu en skjutdörr. Så om man vrider på den här lilla ratten så öppnas då den här dörren som ni kan se. Mycket fint, mycket fint. Men tillbaka hit då. För det är här vi ska bygga nu. Och nu ska vi få användning för 16 stycken småbitar. Likadana småbitar. 16 stycken. Det är lite crazy. Men det blir också väldigt, väldigt snyggt med de här. Som ser ut på det här viset för övrigt. Så, en massa färgglada. Ja, färgglada, men en massa extremt typ, vad man kallar det för, skrikiga, nästan lysande blåa små pluttar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10, 12, 13, 14, 15 och 16 stycken.
Och jag ids bara inte behöva hålla koll på den samtidigt. Dessutom slöar ner själva sändningen en hel del också. För att ja, det tar lite extra mycket kraft av datorn. Så av den anledningen så känner jag bara att jag kan lika gärna ignorera det. Tar en kik på chatten senare i efterhand istället. Just det, glömde. Nej, jag minns inte hur det gick förra gången. Jag försökte komma åt chatten efterhand från den förra inspelningen. Men någonting hände som gjorde bara... Alltså YouTube var inte min vän just då. Så det gick inte alls att komma in på min kanal ens. Nu kommer dryggörat. Så här ska jag nu göra 16 gånger. Jag vet inte hur bra det här kommer att synas, men så här ser den i alla fall ut. Jag ska ha 16 stycken såna här. Så det kommer ju att ta lite tid. Undrar hur länge det har varit så där då. Det där får jag ju se, ursäkta. Men gud vad... jävla skit-laptop. Som av någon dum jäkla anledning bara bestämdes för att nej, men nu switchar jag över till tomtagning istället. Så drygt. Jag hoppas att det inte varit så där så särskilt länge.
Jaha, nej men då var man väl tillbaka igen då. Det där var ju fruktansvärt jäkla drygt. Laptopen, eller min Surface, den bestämde sig helt enkelt för att alltså den släckte skärmen. Jag tyckte det var helt okej att den går in i strömsparläge när jag håller på. Den får gärna ha släckt skärm för min del medan jag spelar in. Det är inte som att jag måste se mig själv hela tiden. Men det var inte nog med att den bara gick in i eller att den bara släckte skärmen. Den gick tydligen in i lite mer av ett strömsparläge. Den stängde av wifi. Och det gjorde ju självklart att att streamen blev avstängd också. Så att så himla drygt. Nu är jag ju igång igen då som synes. Men det var ju fruktansvärt onödigt bara att medan jag har suttit här och byggt och lallat så har alltså ingenting av det visats. Nu handlar det väl bara om typ 5, max 10 minuter. Men ja, okej, det som hände var i alla fall innan ni försvann. Jag tror ni såg att jag fick de här två på plats. Jag hoppas i alla fall det. Det här var en ganska snygg grej. En ganska fin detalj till kejsarens rum. Som nu är då på sidan av den här tronen. Och sen så händer det också att det blev uppbyggt lite väggar här helt enkelt. Med lite schyssta då dekaler också som har sätts fast. Så att nu har vi en stadig vägg här som verkligen avskiljer det här rummet. Det är det enda som jag faktiskt har byggt. Och sen så ja, det var ju som ett jätteirriterande att den bestämde sig för att helt enkelt bara lägga ner på det där viset. Och det är då inte igång något strömsparläge eller batterisparläge som jag ser, utan den bara bestämde sig för att nej, men så här tänker jag göra. Ja, jag får helt enkelt hålla bättre koll på vad som händer på datorn. Det är väl inte mer med den saken. Jag ska testa att göra så här och se om det förbättrar någonting. Så. Fortsätta ska jag göra. De här grejerna skulle jag ha och så här. Allt jag har pratat om har ju förmodligen inte heller kommit med om. Men som sagt, nu vet jag ju i och för sig inte exakt hur snabbt den var på att stänga ner. Jag satt och pratade lite grann om Star Wars Galaxy så hur mycket jag saknade det spelet. Att jag tyckte det var riktigt bra till en början. Men ja. Jag ska inte hålla den katalogen igen ifall det nu är så att det faktiskt kom med ändå. Förhoppningsvis så handlar det bara om liksom 1 minut som försvann av allt jag har strömmat. Nu ska vi se, nu ska vi någon annanstans. Hit ska vi. Sätta fast lite grejs. Där sitter den. Ja, just det, en sån där skulle jag ju... En sån där skulle jag ju hittat någonstans, men ja. Där, och var ska den? Den ska dit. Symmetriskt. 3, 4, 5, kom tillbaks. 5 stycken sådana. Jag ska ha 6 stycken så att vars där har vi en sjätte. Ja, men självklart det blir samma sak här. Samma typ av vägg som byggs upp. Så. Så. Snart är vi faktiskt på sida 200. Det här är sida 190. Inte den där, den där.
Ja, det var en väldigt kort sida 190 och även en kort sida 191 för den delen. Så nu går det väldigt raskt framåt. Dags att bygga upp den här väggen så att den hamnar på samma plan som de andra. Det är ju sånt som inte går fort när det bara ska dit lite små bitar. Så. Ja, det märks verkligen att det är ett avslut på den här våningen. I och med att jag börjar sätta fast sånt som verkligen ska hålla nästa våning på plats. Det märks tydligt på de bitar som sitter här. Så. 194 som sagt, går ju som rast framåt just nu. Bara den här sidan kvar som ska få komma upp i samma nivå som den här. Just nu så ser det, jag tror att den kanske är samma ändå. Det ser ut som att det skulle kunna saknas en tunn nivå där bara. Men nu ska vi se till att täppa igen det här hålet som är här med hjälp av då helt enkelt såna här bitar. Som också ska få klistermärken på 2 ställen. 2 av dessa 6 ska få klistermärken. Sådär. Och sådär. Ska vi se så att det här blir rätt. Den ska ner dit. Den ska ner dit. Och så gör vi så och sådär. Nästan i alla fall. Det där var ju skumt värre. Varför? Den där har en sån på sig, men den har inte den där. Och det gör ju hela skillnaden. Så jag tänker ta en sån här. Jag måste ha missat att sätta den dit, helt enkelt. Oh, fast det blir ju helt fel och galet. Så varför? Ja, det där var jag tror att det är. Ja, det är det. Det var ju jättemärkligt. Jag har förmodligen tagit fel bit här tidigare någon gång. För det är en nivåskillnad som gör att jag inte just nu kan sätta dit den sista väggen. Så jag får lov att... kom tillbaka. Jag får lov att plocka isär lite grann. För att snabbt få det här upp. Ska bara se vart den där tog vägen. Där. Om vi gör så här istället. Sådär. Så, då var det reparerat.
ska bara lyckas få allting på plats också. Den. Hur satt nu allt det här? Om den satt sådär, ja, så satt den sådär. Och därmed den sådär. Så. Och då passar den här. Den ska passa. Så. Så när jag nu snurrar på den här så ser ni att helt enkelt det här har blivit ditsatt. Så att nu finns det liksom en vägg här som täcker över det här hålet. När man snurrar på den så här. Yes box. Det har varit ordning och reda på det där också sist. Sida 195. Saker och ting ska sättas fast. Och mycket riktigt, ja, jag tyckte väl att den här såg ut att vara ett för låg. Så nu ska vi sätta fast saker här och förmodligen på en till plats också. Så. Om vi då börjar med den här. Så. De här var jättelösa. Jag skulle ha satt fast den där biten först, för då hade den hållit dessa på plats. Och så hade inte den här behövt smita iväg. Där har vi den. Så ja. Nej, inte så, utan så. Någonting som håller de här nyligen ditsatta väggarna på plats också. Det var skönt. I alla fall 2 av dem just nu. Sådär, sådär. Två sådana. Två sådana. Streamen går som den ska fortfarande, ja. Den här gången sätter jag fast de här sakerna först. Så att det inte hoppar, sprättar och har sig. Nu är det verkligen bara små saker som hamnar på plats här. Ingenting jätteviktigt att behöva se. Det är bara att just de här 4 stycken väggarna verkligen hamnar på samma nivå. Och kommer upp en liten bit så att det inte antar dels att det skymmer en massa av de här rummen. Men dels också inte att nästa våning liksom inte hamnar för långt ner helt enkelt. Och nu sitter alla de här fast också på sina platser ordentligt stadigt. Och jösses, vilken pjäs! Ja just det, precis. För att det hör till den där, ja. Oj. Och har jag tiden till att bygga den här ordentligt? Kanske. Nu vart det nästan lite jobbigt. Jag skulle egentligen vilja avsluta här, för att de här sakerna som ska byggas kan nog potentiellt ta lite tid. Det är ganska många bitar för att göra den. Åh herregud, den där måste den där ska jag inte ens tänka på.
tror faktiskt att jag hellre återvänder ikväll eller så. För, ja, som sagt, det som ska byggas nu, det är de sista 2 delarna. Och det är ganska stora saker också som ska sättas ihop och placeras här, tror jag bestämt att det är, i det här rummet. Som ju har den här plattan som jag länge har varit nyfiken på för någonting roterbart. Och jag vill ju jättegärna visa vad det är för någonting, men vi får nog faktiskt ändå spara det. På ett vis känns det som att jag borde hinna, och hade jag säkert gjort om jag hade byggt lite mer och pratat lite mindre. Nej, men faktiskt, jag väljer ändå att avsluta. Det är så pass många smådelar och grejer som ska vara på plats. Jag vill inte råka bli försenad med mitt schema. Utan då tar jag mig hellre iväg lite tidigare till gymmet och så kommer jag också då fram till jobbet lite tidigare. Så jag väljer tyvärr ändå att faktiskt avsluta streamen här. Det var ju en extremt kort sådan, typ en halvtimme. Eller någonting sådant känns det som. Men nåväl, det var ju synd att det blev avbrutet mitt i alltihopa också. Jag hoppas verkligen att det inte var mer än typ 5 minuter som försvann av strömmen. Men jag har ju ingen aning. Det blir intressant att se vad YouTube egentligen laddar upp för någonting, hur långa de klippen är. Tack i alla fall för er som faktiskt satt med mig den här korta stunden nu på morgonen. Och så som sagt, jag slutar ju faktiskt tidigare idag, så att det är stor chans att jag bygger helt enkelt färdigt det här som jag har nu ikväll. För sen ska nya påsar öppnas. Och då får jag se om jag öppnar de nya påsarna ikväll också, eller om jag rent utav väntar tills imorgon med att öppna dem. Men jag ser till helt enkelt att återkomma ikväll, för jag har ingenting annat speciellt för mig. Så får vi bygga färdigt just de här stora delarna som nu ska på plats. För de vill jag väldigt gärna visa. Så får jag reparera så att säga, för att det här blev en väldigt kort stream. Men tack så jättemycket från mig. Det här var Lego Döddsstjärnan, modell nummer 10188. Vi fortsätter igen ikväll helt enkelt, så ska ni se vilka extremt häftiga bitar som nu ska få plats i det här rummet. Tack så mycket och adios allesammans.